Tjena! Idag på schemat en liten lastmaskin, en Volvo L45 som är inne på en helrekond i en, två dagar. Så först har vi en liten inspektion. Själva aggregatet är inte så jättemycket att göra åt. Det ser ut som det gör och det ska förmodligen lackas om i vår. Så först får man börja med att torka bort allt fett så inte det stänker omkring när man tvättar. Och överlag så är den inte särskilt skitig. Den var här på en utvändig tvätt för ett år sedan. Och den står inne i en lada så den står hyfsat skyddat. Och den körs inte med så där överdrivet mycket. Här vet jag inte om man kan polera lite för att få upp lite glans. Vi får se hur den ser ut när den är ren utvändigt. Hytten är inte heller så farlig, tycker jag, för att vara en lastmaskin. Lite skit och lite damm och så vidare. Men den luktar inget vidare, så det ska vi försöka få bukt med. Man får torka bort allt löst fett först för hand, tycker jag. Sen ska man få rent. Behöver man en hetvattentvätt? Det har jag däremot inte tillgång till här, utan den kommer att spolas av på en spolplatta utomhus innan jag gör den riktiga tvätten här inne sen. Nu är aggregatet hyfsat rent och upplyft så man kommer åt under. Nu kan den riktiga tvätten börja. Too much.
Sådär, maskinen är ren och torr och jag har provat polera lite grann här i bak på plastkåpan. Svårt att säga vad kameran kan se. Solen är med och ställer till det, men lite skillnad blir det. Här kanske man ser tydligare. Och man får vara försiktig, för den här är... Det finns ingen klarlack på kåpan. Även, nu ska vi se... Den här delen är det polerat och även här är det kört lite grann. Så det är bara att fortsätta. Just for touch.
running, running, running away from you. I've been trying, trying, trying to keep my cool. I see what your color shining, shining through. Yeah, I do, that I do. Is it too much to ask? I don't want you back. I don't want you back. Is it too much? Där, lastmaskinen är klar för leverans. Som sagt, aggregatet har jag inte gjort så mycket med, för det ska lackas om i vår. I övrigt så ser maskinen helt okej ut. Plasthandtagen här har fått en liten keramisk behandling, så de kommer hålla sig så där i minst ett år. Övriga maskin har fått Master Sealant från Polish Angel, och den håller också ett år. Kanske längre på en sån här maskin som inte används så väldigt mycket. Även inne i hytten så är det rent och fräscht, även om det här är lättare att se att maskinen faktiskt är från 1998. Men den stora skillnaden mot förut är att det luktar riktigt fräscht här inne.